Hjärtligt välkommen med i Sundhams TVs sändning på distans. På grund av bestämmelsen som vi har igång i för tillfället så kommer hela den här sändningen att skötas från olika ställen runt Sundham och stan här. Och det betyder att alla de du ser i rutan och alla de som finns i bakgrunden och sköter tekniken som finns i olika hus, olika ställen och endast Sven-Olof kommer vi att träffa i soffan ikväll i studion där han sitter stackaren ensam i studion. Men vi ska inte vara ensamma, vi har en massa människor med. Det ska bli en intressant sändning det här. Vi har Marina Kinnunen från välfärdsområdet och pratar med Sven-Olof om välfärdsområdesvalet som är jätteaktuellt just nu. Vi har Sara Värre i vår serie av unga företagare från Sundham och med senare ikväll och så vidare. Så hjärtligt välkommen med i den här sändningen söndagen den 16.1.2022. 16.1. som var den datum med då 1605 kom Cervantes Don Quixote ut första gången, den här romanen där Don Quixote kämpar mot vindkvarnar. Vindkvarnar hör ju Sundham till också, men jag tycker att för tillfället så känns mycket annat i livet och i våra begränsningar lite att kämpa med vindkvarnar, fast vi förstår att det är så här det måste vara just nu. Någonting om det som är aktuellt. Sundham UF har årsmöte söndagen den 20 i andra klockan 14. Och det ska behövas flera styrelsemedlemmar med i Sundham UF. Hjärtligt välkomna med på möte. Det kommer att läggas ut en distansmötelänk som man kan delta på distans. De som finns på plats inom ramarna begränsningar så kommer att få kaffe och dopp där, annars får man ta kaffe själv hemma när man sitter på distansmöte. Så det var alltså Sundham UFs årsmöte söndagen 20 i andra. Hoppa med där. Det är mycket som begränsar oss för tillfället. Vi måste göra det för vårt eget bästa och för varandras bästa. Och bra så. Samtidigt så har vi välfärdsområdesvalet igång. Förhandsröstningen har börjat och valdagen närmar sig. Sven-Olof sitter i soffan färdigt att prata per distans såklart med Marina Kinnunen som är chef för vårt välfärdsområde. Nu ska vi gå till soffan och se hur det går just nu. Ja, Marina, tack för att du ville vara med i sändningen. Att du tar dig tid för dig. Det var ju synd att vi inte kan få träffas ansikte mot ansikte eller personligt utan så här på avstånd. Men vi är i karantän nu, flera av oss, åtminstone några av oss som är med i den här sändningen är faktiskt i karantän. Och jag måste ju se till att jag kommer hit utan att möta någon. Jag kom hit alldeles ensam. Det var bara nu som jag hör att det är folk ute i korridoren, men jag tar på mig ansiktsmasken. Jag går hem sedan. Men Marina, du är ganska känd genom Vasabladet åtminstone. Det har du figurerat många gånger, i synnerhet nu med det här coronaläget. Men också en del om att du är direktör för Österbottens välfärdsområde. Men du kanske kan berätta lite mer om både vad det innebär, det här direktörsjobbet, och om dig själv, din bakgrund och hur kom du fram till att vara direktör? Ja, hej till alla. Ja, jag har faktiskt jobbat hela mitt liv med social- och hälsovården. Det har varit ganska självklart åt mig. Jag är sjukskötare från bakgrund. Men sen är jag ekonomidoktor. Det har jag skaffat här vid sidan om arbete. Men jag har jobbat med olika uppgifter i sjukvården. Både med kvalitet och patientsäkerhet, men nu de här sista åren så har jag varit sen direktör i distriktet och nu heter det ju Österbottens välfärdsområde. Så det är kort min bakgrund. Det här, du har jobbat på nu en tid med välfärdsområdet, med utformningen av det. Hur länge har du jobbat med det? Man kan nog säga att vi startade redan när Sipilas regering försökte med sitt modell. Redan då har vi nog gjort botten i Österbotten till exempel till strategin. Vi frågade
av vårt befolkning mycket, hur de tänker och hur de vill ha social- och hälsovården i Österbotten. Så vi startade nog redan när Sipilas regering höll med sitt modell, och sen när vi fick veta att det lyckas inte, så fortsatte vi ändå med det arbete vad vi hade gjort. Så nu kan man säga att med den här modellen så har vi nog jobbat redan från kanske 17. Och nu är äntligen är vi där, att nu har vi två veckor fått jobba nu i samma organisation. Men många år har vi förberett det här. Du är väl insatt i nu vad som är på gång, men alla invånare är inte lika insatta i det, utan det finns många, jag märker att det är mycket som hänger i luften fortfarande, och en av de sakerna som jag fastnar för nu när jag läser insändare och det som skrivs, det har ju inte varit någon mycket valdebatt egentligen, men mest det som jag i alla fall har följt med, det är insändare som man skriver. Och då är det en fråga som jag har fått, att vad fordras av den som ska bli vald in? Eller vad ska man se på när man ska välja i det här valet? Är det några speciella saker man ska tänka på då? Jag tycker att en av stora viktiga nu som alla borde förstå också, det här som kommer med, är det att nu representerar man inte mer en kommun, utan nu är vi alla i Österbottens välfärdsområde, och de här som kommer som förtroendevalda, så de representerar också hela vårt område. Så jag tycker att det är en jätteviktig sak att tänka på nu. Sen en stor ändring är förstås det att hittills när vi ännu till exempel den här året är ett samkommun, så det är ju kommunerna på ett sätt som äger oss. Men sen i början av nästa år så vi kommer faktiskt att få våra pengarna från staten, att på så sätt kommunerna, fast förstås vårt befolkning är samma och de bor på kommunerna, men ändå vi har en jättestor samarbete mot staten och pengarna kommer därifrån. Så det är ju en stor ändring sen i början av nästa år. Men jag tror att vi behöver förtroendevalda som har olika bakgrund, för det kommer vi nog att behöva. Men förstås är det viktigt att man vill jobba till det bästa, att alla i Österbotten ska få ännu bättre social- och hälsovård. Så förstås en jättestor intresse på de saker borde man ha. Behöver det vara människor som själva har jobbat inom vården, tycker du, eller haft en väldigt nära kontakt med vården? Vi har ju ändå, vi är 7000, vi kommer att vara 8000 som jobbar med de här frågor, så de har vi ju. Så inte tycker jag att det absolut måste, att man måste ha. Men nu tror jag att bland de här nästan 60 som kommer att bli val, så säkert är de också sådana som jobbar inom branschen. Och förstås är det också bra. Men jag tror nog också att det är bra att vi får många med olika bakgrund till fullmäktige. Jag funderar också lite. Det här är en fråga som jag inte har förberett dig på, men... Men jag undrar just det här med, som jag såg idag nämligen, att det här är ju då inte ett politiskt val, eller man ska inte se till det partipolitiken. Men det är väl ändå oundvikligt att man inom olika partier har olika syn på framförallt hur saker och ting ska finansieras, eller vad tror du om det? Ja, nu kommer vi säkert att ha olika synvinklar, och det är ju bra säkert, tror jag. Men tillsammans måste vi ändå se att det vad vi gör, så att det är till bästa de som bor i Österbotten, att vi ska få ännu bättre service här till våra invånarna och att vi gör rätta saker. Mm. Nu kan man ju fundera lite på när man ser vad olika kandidater skriver och uttrycker att... Jag undrar lite hur mycket som redan är fastslaget som man inte mer kan ändra på, och vad som fortsättningsvis behöver bearbetas. Och jag tänker på först då, det är närheten och tillgängligheten till vården. Hur mycket är redan alldeles färdigt och hur mycket kan man ändra fortfarande? Nu är det så att de här som kommer att bli valda, så nu kommer de att ha möjlighet att ändra allting om de vill.
att det är så. Det är en ny organisation som börjar i början av nästa år. Och sen är det ju en jättestor ändring ännu det också att Räddningsverket kommer ju med också. Så det där, nu kommer vi att på ett sätt uppdatera alla de dokument som vi har redan gjort. Men förstås, jag är jätteglad och så tror jag att vi alla kommer att vara att vi har redan jobbat med det här. För det är ett enormt stort arbete. Det vet vi ju nu när vi har gjort det här en gång. Så det där, jag tror nog att de här nya valda ledamöter kommer att vara glada att vi har använt redan flera år att diskutera om de här sakerna. Så på ett sätt vet vi ganska bra redan nu vad vill man i Österbotten. Men nu kan nya fullmäktige ta alla beslut på nytt, att på så sätt har de nog stor makt att besluta. Så nu kommer vi att ta alla viktigaste dokument och uppdatera vårt förvaltningsstadga. Och nu kommer vi att uppdatera också strategin. Men vi startar inte från noll, utan vi har faktiskt färdigt redan många viktiga dokumenter. När man nu är in och beslutar om olika saker så tycker jag personligen att det är väldigt svårt när man inte är insatt i ett ämne. Det är som med tekniska frågor till exempel här på tv, det lämnar jag alltid över. Jag är ordförande i TV:n, men det är mycket som jag lämnar över att det som förstår teknik. Jag kan inte diskutera det. Hur blir det nu i det här fullmäktige? Det som vi nu försöker är det att jag tycker att det skulle vara jätteviktigt i fullmäktige att de vet precis hur man mår i Österbotten. Och vi borde ju diskutera där mycket om det att gör vi rätta saker och det vad vi gör så får vi mera välmående i Österbotten med de saker som vi gör. Så jag tycker nog att alla kan diskutera om sådana ärenden, men vi tjänstemän måste ju lyckas på det att vi tar dit sånt information att alla förstår. Och viktigaste information som jag själv tycker att vi har är det att hur man mår i Österbotten. Att om vi ser att till exempel våra ungdomar mår dåligt så måste vi ju satsa till det att vi gör sådana saker att de skulle må bättre. Så jag tycker att det är viktigt att mycket diskuterar vi att det här är botten. Och sen alla andra beslut som vi tar så det måste stödja den strategin som vi väljer. Det som nu har hänt och som väl är väldigt svårt att ändra på, eller omöjligt, det är ju vid Centralsjukhuset. Man har byggt den nya H-byggnaden där, som väl har inneburit ganska stora förändringar. Hur mycket förändringar sker det nu i och med det bygget, eller att det tas i bruk? Förstås, största ändringen är till specialsjukvården på så sätt att vi får äntligen lämna de byggnader som är inte så friska. Så det är ju en stor ändring förstås till vår personal. Men förstås det är en stor ändring också till patienter. Och på ena sidan tror jag att det kommer många bra och fina saker som man har längtat efter. Sen en annan stor ändring är förstås i Vasa. Därför att där kommer man ju att koncentrera också primärhälsovården till H-byggnaden. Så det är ju förstås en stor ändring. Men det där, själv hoppas jag nu ändå att befolkningen skulle se bara det som positivt. För det där ändå hoppas vi att vi kan ge bättre service på så sätt att de är i samma fysiska ställen och man kan konsultera bättre. Men annars betyder inte H-huset det att vi skulle inte ha service i andra orter. Det kommer inte att centralisera något utan alla de där utrymmena går nog till precis det här som man koncentrerar i Vasa. På så sätt kommer det inte att ändras det att vi kommer att ha viktigaste, åtminstone nu i strategin, närservice i Österbotten. För det är det som man har starkast tagit upp, att man vill att vi har bra närservice överallt i Österbotten. Mm. No, det är ju en bra sak med det här bygget och det är bra att vi får moderna, fina utrymmen. Det som jag tror ju många är oroliga för det är just det att man ska få indraget. Det här man har nära, att man måste göra allting. Det är ju, som det har varit i dagsläget är det ju så att när man åker dit så har det varit svårt att hitta en parkering och så vidare. Och hitta därin så kanske man hittar, men redan som det har varit sjukhuset så nu är det lite så att man ska veta vart man ska gå. Jag tänker själv att min hustru som har jobbat där länge så
får berätta åt mig vart jag ska gå när det är ärende dit. Men hur blir det med att hitta i det nya H-huset? Jag tror att om man i de här sista åren har kommit in till sjukhuset så har man väldigt snabbt träffat sådana här servicemänniskor som kommer att hjälpa till. Och det kommer vi nog att se till också i H-byggnaden att på ena sidan skulle det vara lätt att hitta via våra skyltning, men sen kommer vi nog att ha människor där som kan hjälpa till. Och man kan till och med ringa före till dem att de kommer att hjälpa till om man är riktigt orolig. Så inte behöver man vara rädd med där. Nu kommer man att hitta där. Nå, bra. Nå, jag tänker på också att det här med det här nya valet nu som vi kommer att ha, så det påverkar väl inte något speciellt mycket det som gäller centralsjukhusets funktion? No, som jag sa, förstås har de här nya ledamöter all möjlighet att besluta olika saker, men förstås byggnaden kommer att vara klar nu och inte tror jag att någon vill komma dit att vi skulle inte ha det i användning. Att på så sätt förstås har man redan många år sedan beslutat att vad kommer vi att ha in i byggnaden. Men det där, ja, nu kan de ändå påverka förstås i framtiden med det vad vi gör i H-byggnaden. Sen är vi in på det här som jag också tänkt på, det är digitaliseringen som man talar mycket om. Jag hade ju, fast vi nu sitter så här och jag jobbar med sådana som har mycket teknik runt omkring oss, så jag själv håller på med filmarbete via datorn som inte jag klarar av förrän det varit digitaliserat. Nu kan jag också jobba med film. Men däremot så är det väldigt mycket inom det digitala som jag har olust inför. Och framförallt är det ju det med alla dessa koder och saker. Om man ska hitta, om man ska liksom förstå sig. Det är ofta jag måste ta hjälp här på tvn av de här som kan teknik. Att jag får inte att fungera. Vad är det nu för någonting? Hur ser du på det här med digitaliseringen? Om du har mött också liksom alla åldersgrupper? No. Själv tycker jag det att när service är viktigast i Österbotten, så vi måste se nu till först att vi fortsätter med det fysiska servicenätverk vad vi har. Men sen tycker jag nog, och det gör vi redan, att vi måste starkt utveckla digitaliseringen så att du kan till och med från hemma från soffa kontakta din läkare eller sjukskötare eller få en recept. Att med små saker skulle du inte behöva ta dig i något ställe, utan det skulle vara lättare. Men det kan inte vara enda alternativ, men det kan vara en alternativ till dem som vill välja den. Så där är en sak som vi försöker redan under den här året utveckla jättehårt så att vi skulle få det. Det fungerar ju redan i många, många ställen, men nu i Österbotten, först nu när vi är i samma organisation, så har vi fått lite mera krafter på det att vi utvecklar också digitala möjligheter. Hur ser du själv nu på det med klientdatasystemet? Det är kanske en känslig sak, men hur ser du på det för tillfället? No, jag tycker det är en känslig sak på så sätt att det är ju som vi har sagt hela tiden, vi kommer att behöva ett nytt system, och tyvärr det är en sak som vi märker jättestarkt nu när vi har startat att det där, vi kommer inte att klara så här att vi har flera olika system, för vi kan inte integrera oss riktigt och inte få heller vårt befolkning möjlighet att välja vilken ställe som helst i Österbotten, och det är på grund av det att vi har olika system, så det går inte riktigt. Men det är den här nya, efter valet, den här nya fullmäktige som får ganska snabbt ta ställning till det att vi måste konkurrensutsätta det på nytt och vilken typ av system man vill. Så de saker kommer vi att diskutera sen genast från början i mars när det där startar. Men vi kommer att behöva ett gemensamt system. Kommer det här välfärdsområdet överhuvudtaget att kunna fungera utan ett nytt patientdatasystem? No, inte länge. För vi har nog problem så här. Som sagt, vi kan inte riktigt integrera och det är nog många svårigheter. Och också den här med digitaliseringen, så där kommer vi nog också att behöva ett gemensamt system. Så det där, inte klarar vi länge så här. Mm. Jag funderar också på när det gäller administration utav allt det som ska hända här. Du har sagt att den nya fullmäktige kan göra vad som helst.
Men finns det, det måste väl nu finnas en slags administration, eller hur kommer administrationen att läggas upp, eller hur lägger, vem ser till att allt, hela administrationen fungerar nu när räddningsväsendet och allt det här slås ihop till ett enda företag så att säga? Ja, no, vi jobbar ju redan nu med det här på så sätt att enligt lagen så är det ju en sån här temporär beredningsorgan som håller på att förbereda alla de här saker. Och de kommer att göra saker och ting färdigt till fullmäktiges första lista och sen får de börja ta ställning. På ett sätt är det ju bra att nu är det ju redan 7000 som jobbar i samma organisation, så det är ju lättare att flytta den helheten nu. Men sen kommer vi att få Räddningsverket, vi kommer att få Kronoby med, vi kommer att få specialomsorg med. Så vi har olika arbetsgrupper som jobbar med de helheter så att vi får dem alla till en sen i början av nästa år. Men nu är det fullmäktige där som kommer att, och sen styrelse som kommer att ta de där besluten sen. Men vi håller på med tjänstemän och förbereda de där ärenden. Sen har vi en sak som jag tycker är en av de största när det gäller vården och överhuvudtaget allt det som är inom välfärdsområdet. Jag har ju bott länge i Sydamerika och uppskattar mest av allt i Finland, så uppskattar jag just det att det finns människor som hjälper till att ta hand om varann. Att i Sydamerika och i Amerika så får man sköta sig själv. Bra karl reder sig själv. Och det är min fråga att hur det här förhållandet emellan det här privata och det allmänna, hur ser du på att det ska fungera? Och hur fungerar det idag, tycker du? No, jag tycker nog att det ändå fungerar ganska bra. Jag tror själv mycket på det att vi kommer att behöva alla de här tre sektorerna, både den här allmänna, men vi kommer att behöva privata sektorn och tredje sektorn. Och alla de här har sina bästa sidorna, och jag tror att om vi skulle lyckas ta av alla de här sektorerna deras bästa sida, så då kommer vi att få bästa möjliga lösning till våra invånarna. Vi behöver redan nu alla de här tre, och vi kommer nog att behöva det också i framtiden. Okej, det skulle finnas mycket från min sida mycket att tala om när det gäller det där. Men tiden springer ifrån oss, och jag hoppas nu bara att vi ska få en bra vård i fortsättningen. Och få lättare tillgängligt framförallt, kanske man kan säga då. Och så önskar dig lycka till, Marina, och önskar dig hälsa och kraft nu. Klara av det som ligger framför och att det blir vardag sådana som du kan samarbeta bra med. Tack ska du ha för att du ville vara med. Tack. Man lär sig alltid något nytt och spännande här. Fast jag redan har hunnit rösta i välfärdsområdesvalet, och jag rekommenderar varmt att du också röstar nu i förhandsröstningen eller sen på valdagen. Så hade jag missat att faktiskt det är hela 60 personer som ska väljas in dit. Så då har kanske min kandidat också en chans att komma in. Vi håller tummarna. Det är spännande när det sker såna här stora förändringar, och vi är jätteglada att Marina Kinnunen har haft möjlighet att vara med i vår sändning och prata runt det hela. Det är viktigt att rösta och vara med. Som nästa så ska vi titta lite bakåt genom historien. En av Sundoms genom tiderna äldsta människor som var en del av vår by i årtionden och århundrade de facto, det vill säga Levi Backholm, dog här i slutet av förra året. Nu har vi ett litet program här som vi vill visa. Levi Backholm in memoriam, några snuttar där han har funnits med i Sunda.
jag född och uppvuxen i Norrbacken. Och det var 1917 som jag var född i maj. Och de har berättat för mig, mina föräldrar och andra personer också. Och det var 1917 här i Sundom. Då var det inte så fridfullt och fredligt, för vi var under ryssarna. Det var de som bestämde allting här. De hade en förläggning med Björnvis, där vi fjällströmmas. Där mitt emot, där han bor nu, på andra sidan vägen. Och det där ryssarna då färdades genom byn ofta. De hade sina transporter från Vasa. Och då är det ofta att landsvägen, den var i mycket dålig skick den tiden. Det kallade han för Löjvägen. För att han var nästan ofarbar vissa tider mellan Svarvarståe och Nytåe, som nu heter Norrbackvägen. Så att då det kör med skarpa kärrhjul där, så gick jag nästan till naven vissa gånger. Därför så tog ryssarna ofta vägen över Norrbacken när de for med sina foslor och körde sina saker som de hämtade in till sin förläggning. Så de som bodde i Norrbacken var ju van med att ryssarna for där nu och då. Och så blev det så att ryktet kom ut på julafton att förläggningen skulle evakueras på natten, alltså på julnatten. Och då var Norrbackborna beredda på att kanske ryssarna kommer över Norrbacken istället för att fara efter Leivyjen. Just det. Som det var van. Så att de som bodde närmast vägen så flyttade och evakuerade lite längre bort. Och mina föräldrar berättade att de bäddade ner mig i vaggan. En ganska stor och tung vagga. Och min far tog i den och lyfte den upp på sin axel och bar mig upp till Kullaris. Där Kullaris jag bodde då. Han var min farmors halvbror. Så att min första julnatt så tillbringade jag där uppe vid Kullaris i Norrbacken. Och de flesta så flyttade jag bort från Norrbackvägen. Men det var en familj som bodde närmast oss. Jonkas, Hannes och Maria, de var så tappra så de stannade. Men de kröp ner i peronkällaren. Och där så tillbringade julnatten. De var rädd om ryssarna kom genom Norrbacken. Att är det någon som gör något ofog mot dem så kan de börja skjuta. Mm-hmm. Sitter de inne i stugan så kan de träffa sådana kulor. Ja. Så att så var ju den julen och den julnatten. Men ryssarna gick ganska så fredligt genom byn då efter landsvägen in och for in till stan. Och det där har jag hört berättas senare i livet också, så det är inte bara från min barndom som jag hört det. Nej. Det var min första julnatt. Det påminde mig lite om flytten till Egypten. Just ja. Ja, och det här, vi får ju vara glada att det gick fredligt till väga. Ja, jag kunde vara låna skjuta så. Ja, vi kan ju säga som så att de fick i fred marschera eller evakuera. Ja. Utan motståndarnas lag, ja, så att det blev en fredlig. Ja, jag tänker att det är andra som vet mer om det där. Och det finns säkert att skriva om det också i någon historia. Ja. Och det gick till då. Säkert, ja. Ja, men vad jag hört så gick det fredligt till då, det gick här förbi. Ja. Men det var intressant att höra hur din första jul tedde sig. Ja. Ja. Minnen från mina barndomsjular som jag här har skrivit ner på några ark.
Vi kan förflytta oss 80 år eller lite till tillbaka i tiden. Inte var det som nu att man tog ut julen i förskott med reklamljus och julpynt redan i oktober. Julförberedelserna kom nog först ett par veckor före jul. Det första tecknet på att man närmade sig julen upplevde vi i bybutiken vid landsvägen. I vanliga fall kände man där dofter av läder, seldon, hamprep, bäckolja och annat diverse. Men i början på december blev det en annan doft i butiken. Det var den torkade torsken som anlände. Den låg där i stora balar utan hölje på ett ganska så ostädat trägolv. Det var inte så noga med hygienen då. Fisken skulle ju blötläggas i många vatten och lutas, så nog blev den ren när den var färdig tillrädd. På annadagen, den 9 december, lade man fisken i blöt. Min mor Lina hade sina speciella träbunkar där hon tillrädde sin lutfisk. Det var med stor förväntan jag följde proceduren från den torra, skrynkliga fisken till den fina, vita, färdiga lutfisken. Så var det dagarna före julafton. Med otålig väntan hoppades jag att min far skulle ta sig tid att hämta en julgran. Han hade alltid så bråttom i sin snickarverkstad. Men så äntligen kom han iväg, och det räckte inte så länge förrän han var tillbaka. Och alltid kom han med en gran som inte alls liknade en julgran som man ser på julkort. Han gav sig inte tid att söka något länge. Från skogen hade han med sig ett fång vackra grankvistar, så var det bara att borra hål i granen stam och placera kvistarna på passliga ställen. Slutresultatet blev alltid att vi alltid hade den vackraste julgranen alla år. Så blev granen klädd med glitter och bomull och levande ljus som fastsattes med speciella ljushållare. Det som dominerade vår julgran var ett vitt tygband, cirka 10-15 cm brett och cirka 1,5 meter eller lite längre. Och bandet var broderat med röda stora bokstäver: ära vare Gud i höjden och frid på jorden. Bandet var fäst nerifrån granen och i en snettgående slinga mot toppen. Jag minns att texten på bandet gjorde ett starkt intryck i min barnasjäl. Det gav en andlig stämning och en Guds närvaro i julfirandet. Jag glömmer aldrig min barndoms julaftnar i all sin enkelhet. Vilken fest det var i alla fall, när ljusen i granen var tända och far tog fram sin bibel och läste julevangeliet från Lukas andra kapitel, det märgstarka från 1917 års översättning. Så knäppte han sina stora av hårt arbete grova händer och bad dem välsigna sig för julfirandet. Ödmjukt och varmt tackade han Gud för hans outsägligt stora gåva till oss. Detta med julevangeliet, berättelsen om vad som hände den första julen, fascinerade mig och etsades in i min barnasjäl och sitter fortfarande kvar. Efter den andliga kosten var det julmaten som väntade. Lutfisk med vitsås och kryddpeppar, vilken smak för en barnamun.
och sedan risgrynsgröt med fruktsoppa som efterrätt. Det är fortfarande mina favoriträtter, åtminstone juletid. Efter den goda maten sjöng vi julsånger, bland annat Fröjda svart sinne, julen är inne, frälsaren kommer när. Och sen kunde vi sjunga O du saliga, O du härliga, jordens fröjdfulla högtidsdag. Ära ske Herran, nära och fjärran, änglar förkunna Guds välbehag. Det blev varierande sånger år från år, men alla gav uttryck för glädjen att frälsaren kommen är på nytt till oss. Och så småningom hördes ett stampande ljud från farstorn. Och julbocken kom in och han frågade likadant som han frågar ännu idag. Finns det några snälla barn här i huset? Vi var tre snälla. Det var förstås jag och mina två systrar. Vi fick varsin leksak för det mesta. Någonting tillverkat av trä. Så kunde det vara hemstickade vantar och strumpor. Ett stort rött äpple de flesta jular. Och alltid den stora obligatoriska morgogubben. Som hade ögon, näsa och mun samt en knapprad av russin. Den nybakade gubben doftade så gott. Men det var ingen tanke att den skulle ätas upp med sommar. Den placerades i julgranen på en kvist intill granstammen. Och där satt den vanligtvis till 20:e dag knut julen ut. Då var den torr och skarp och fick blötläggas. Smakade en aning grankåda. Men det var i alla fall en morgubb. Att det mistat en och annan russinknapp under väntetiden är en annan historia. Detta att vänta var ett sätt att lära sig sparsamhet och behärska sina smakkörtlar. Den tidens barnuppfostran var helt annorlunda än i nutidens familjer. Men jag minns med kärlek och värme mina föräldrars kärlek och omtanke som sällan uttrycktes i ord, men dess mer i görning. Det gav mig en gudsbild som jag blev hela livet bearbetat. Barndomens Gud var för mig en ganska sträng Gud som såg allt. Men under de många åren jag levt har jag mer och mer mött en kärleksfull Gud. Hans outsägliga kärlek har mött mig i både medgång och motgång. Och idag och inför julfirandet möts vi alla av samma kärlek. Från Gud är julens glada budskap. Idag är en frälsare född åt eder. Han är Messias Herren. Här vill jag då sända en varm hälsning till alla tv-tittare och önskar er en välsignad och god jul. Och jag har en speciell hälsning till oss alla, till oss vanliga sundombor. Må det bli angeläget för oss alla att ta emot Guds gåva, Jesus i våra liv, i tro och bekännelse. Att han är vår personliga frälsare, då blir julen sann och verklig. Tack. Nu har vi Levi Backholm med oss i studion. Och han var alltså en av de fyra från Sundom som har fått Finlands vita rosmedaljen. Men dessutom så var du med Levi bjuden till slottet inte så länge sedan. Ja. Och det har ju varit en del skrivet i Vasabladet och du har varit med i radion, men du har inte fått berätta här i Sundom TV om det.
Och nu tänkte jag först att på en gång nu när vi ska ta om medaljen och utmärkelser så kan du få berätta först om det här besöket till presidentens låt. Ja, det blir nog ganska kort jag tänker berätta. Jag har berättat på andra ställen lite längre. Och jag visste ju på förhand att det var inskickat en ansökan genom veteranföreningen Kamraterna. Men i alla fall så kom det nog nästan som en överraskning att det blev beviljat den ansökan. Och jag fick ett kort 3 veckor före balen från presidenten och hans fru. Det står här i kortet som jag fick. Republikens president och fru Hauk bjuder er, herr Levi Backholm, till självständighetsdagens gala mottagning den 6/12/2014. Och jag måste nog säga att jag blev nog faktiskt glad över den här inbjudan och såg med glädje fram emot att få fara ner till Helsingfors och få träffa presidenten och ta och skaka hand med dem båda. Mm. Och här är en bild av då jag fick hälsa på presidentparet. Levi, vi har en liten filmsnutt. Ja. Som vi ska få se på. Ja. Vi kanske kan ta den nu, om vi får det från tekniken här. Jaha. En liten film. Levi Backholm från Sundom framme vid presidenten just nu. Han är här med sin son. En man som faktiskt är jämngammal med vår självständighet, född 1917. Tasavallan presidentti ja rouva Jenni Haukio ovat päässeet veteraanien kahvipöytien ääreen. He käyvät tervehtimässä kaikkia veteraanipöytiä. Tässä olemme näissä presidentin linnan Marian ja Esplanadin kadun puoleisissa kulmahuoneissa, jotka ovat saaneet uuden värityksen, entistä ehkä tuollaisen sanoisinko jyrkemmän dramaattisemman värityksen. Ja tosiaan presidenttipari tervehtii kaikki veteraanit, jotka on tänne linnaan kutsuttu, yhteensä noin 100 veteraania. Rouva Jenni Haukion pöydässä kauppias Maija Kitinoja siinä kuvassa vasemmalla Tervajoelta, toiminut lottana sekä talvisodassa että jatkosodassa kotiseudullaan. Ja Lotta Aatehan on myös rouva Jenni Haukiolle erittäin tärkeä lähellä sydän. Presidenttipari on tavannut veteraaneja viime keväänä Mikkelissä järjestetyssä pääveteraanien pääjuhlassa. Muun muassa äsken haastateltu Hannes Hynönen kertoi, että hän oli istunut rouva Haukion vieressä ja ihastunut viehättävään rouva Haukion ikihyviksi, ja myöskin kutsu tänne juhliin oli enemmän kuin iloinen yllä. Siinä samassa pöydässä oli myös Helvi Frickvuoden Lotta ja hallintoneuvos Sakari Sippola. Nyt palaamme tänne rouva Jenni Haukion pöytään, jossa Maija Kitinojan, Veikko Paunolan ja Keijo Säilyn lisäksi on myös tässä etuvasemmalla oli Levi Backholm Vaasasta ja tässä selkäkameraan sitten Alvi Kokkonen ja puolisonsa Sirkka Kokkonen. Ja, där hade vi lite repetition ifrån slottet. Kunde du följa med? Ja, jag såg nog och hörde. Och vad jag vill framhålla här nu vid det här tillfället är att vi veteraner blev väl mottagna på ett varmt och hjärtligt sätt. Och det största av allt tycker jag var när presidenten och hans fru kom till det veteranborden där vi satt och drack kaffe och deltog med oss och pratade med oss. Och presidentfrun kom ju till vårt bord som vi såg här i rutan, bilderna som visades. Jag förstår ju inte finska,
Men jag hörde då de intervjuade henne efteråt. Ja. Eller efter ni har suttit vid borden, så nämnde hon om veteranerna. Ja. Så det gjorde säkert ett stort intryck på henne. Ja, hon talade finska där, för de flesta som satt vid bordet så var finska talande utom jag. Men hon hörde att jag var från Vasa och var svensktalande, så bytte hon om och talade mycket vacker svenska. Mm. Och hon frågade varifrån jag var. Mm. Och jag berättade att jag var från Sundom. Och tillade att Sundom är en by som hör till Vasa. Mm. Men vi är en självständig by. Och jag har tänkt ut om jag skulle ha varit på närmare håll. Jag satt ju på andra sidan bordet. Så det var för långt avstånd för mig att prata med presidentfrun. Genom att jag har så dålig hörsel. Mm. Men skulle jag ha suttit bredvid henne närmare, så skulle jag kunna låta henne förstå vilken fin by vi har, Sundom. Är det den bästa plätten på jorden, tycker jag. Den by som steg ur havet för flera hundra år tillbaka och som träffades av en meteorit för miljontals år tillbaka. Det ska ha varit någonting att berätta för henne. Men då jag inte fick tillfälle att göra det, så då jag kom hem så skickade jag mormor Sons Alejandra till presidentparet som en personlig hänsling. Och där på första bladet skrev jag tack för den upplevelse som jag har fått vara med om. Och så jag hoppas nog att du läste genom mormor Sons Alejandra. För efter jag fick det där mormor Sons Alejandra, så efter några dagar efter att jag beräknat den posten har gått fram, så fick jag det här tackkortet med önskan om en god jul och gott nytt år, som jag sätter väldigt stort värde på. Så jag är säker på att det fick min mormor Sund. Mm. Och så jag fick göra lite reklam för vår by. Sen fick jag träffa andra också där. Till exempel den här generalen. En statlig man som var pensionerad och har varit tjänstgjort vid en av försvarsstaberna som chef. Och här böjer den vita generalen sig ner till den svarta korporalen på den här bilden. Och vi pratar väldigt så där familjärt och vänligt med varandra. Och hon har en väldigt varmt hjärta, tycker jag, för veteranerna och berömde veteranerna som varit med i kriget. Så att hela tillställningen tycker jag var en tacksamhet till veteranerna för vad de har varit med om. Så det kändes väldigt bra. Och här kom försvarsministern Kalle Haglund och hälsade på och kom och sa: jag heter Kalle, jag. Och jag sa: jag heter Leve. Och så kunde vi prata hur bra som helst med varandra. Och frun har du ju lite relation till. Jo, alltså Haglunds fru som heter Mikaela. Så hennes morfar så var syster till Elin, min fru. De är båda borta ur tiden. Så det var en nära relation där, så vi tog kort tillsammans, som skickade ut den där bilden och skriva en släktträff. När du hälsar på presidentfrun, ja, så ser ju lite lyckat ut när ni är så nära varandra. Ja, det hände en malör
där för mig då vi satt och väntade på att gå in och hälsa på presidenten och frun, så var jag så väldigt ljud i det där förrummet, så jag måste skruva ner på båda sidorna för apparaterna. Så då jag gick in så glömde jag bort att skruva på ljudet tillbaka. Så då jag hälsade på presidenten så märkte jag att jag knappt hörde min röst, eller jag visste inte vilken styrka jag hade på min röst. Så då jag kom till presidentfrun så för att vara säker på att jag inte talade för högt, så sänkte jag rösten för mycket och sa att hon böjde sig ner. Så det kan ju hända att det är någon annan som missförstod den där, att vi kom så nära med varandra med att bo. Men det var här att hon ville höra vad jag sa. Mm. Nu funderar jag här. Du har också nu fått en medalj för dina insatser i kriget. Tycker du att det är sent att få sådana här tacksamhetsyttringar? Skulle du vilja ha fått det tidigare i livet? Nej, jag tycker det kom i passlig tid. Bättre sent än aldrig. Och jag uppskattade väldigt vad med stor ödmjukhet jag tog emot den där medaljen. Och jag tyckte att det var som en belöning för de nära 5 åren jag gav av min bästa ungdom till armén och försvaret. Så att jag var nöjd att den kom när den kom. Mm. Det var liksom en slut likvid på det jag varit med om. Hur är det annars, ni som nu finns kvar som krigsveteraner, när ni samlas, språkar ni mycket om krigsminnen? Ja, en del talar mycket om krigsminnen och vill gärna tala om dem, och vi är väl så olika av människor så. Och en del så tiger och vill glömma och, så att det är så olika på. Mm. Men då blir det alltid att man pratar krigsminnen. Men jag för min del vill inte tala så mycket om. Jag vill nog helst glömma. Då jag tänker på den tid vi låg i, där på andra sidan svir, så tänker jag mest på kamratskapet vi hade och vi höll samman. Och det var värdefullt då. Jag minns vissa uttryck som en del sa och som sitter kvar ännu. Det är minnen som jag minns. Men jag vill allra helst glömma det där svåra. Och det där som är inte roligt att tänka på. Mm. Det finns ju vissa som lider väldigt, som har mardrömmar hela tiden. Hur tycker du att så där överlag är det med den psykiska hälsan? Överlag nu tycker jag nog att det har blivit bättre, för tiden läker ju alla sår. Så att jag tycker att veteranerna klarar sig bättre nu, det som var i de värsta bataljerna. Men nu finns nog fortfarande det som lider av mardrömmar på nätterna och har det svårt. Men tack vare den omsorg som hälsovården och socialvården nu har tagit hand om, att vi får vård och rehabiliteringar, så hjälper det upp bra. Mm. Så redan på 70-80-talet så började det med de här rehabiliteringarna på sådana vårdanstalter. Och det har gjort bra effekt, tycker jag. En sak som jag funderar på ibland är om det har haft någon inverkan på Finlands politik, eller det har det säkert haft. Vilken inverkan har det här fått på finsk krigen? Alltså? Ja, hur ska jag uttrycka det? Jag tror nog att det här som var röstade in till riksdagen och den regeringen som vi får, så tror nog att det har tagit intryck av
och veteranerna har upplevt. Och det tror jag nog håller styrt på att vi måste ha ett bra försvar och vara rustade och visa att vi vill vara ett fritt land och ha självständighet. Men då är det ändå viktigare för dem att försöka skapa goda relationer till våra grannar. Och det är det viktigaste, tycker jag. Och det är också det viktigaste för Europaparlamentet. Att de ska försöka komma till tals och resonera. Och sådana där, vad heter det, åtgärder som de tar. De straffar motparten, så det gör motsatt verkan, tycker jag. Sanktioner emot? Ja, sanktionerna som det, jag tror nog att veteranerna är emot de sanktionerna, för det kan skapa nya krig och oroligheter. Mm. Äldre skulle man nog borde komma överens. Jag tror nog att det är veteranernas hälsning till politikerna. Och det är Europaparlamentet. Och det försöker med samtal komma överens. Nu talas det också så vackert om att man borde avrusta all militär. Det låter vackert, men i praktiken så är det orealistiskt. Det går inte i den värld som vi lever i just nu. Vi måste ha ett försvar och försvara vår frihet. Men framför allt att man på natur, att resonera och tala med varandra och visa vänskap, så ska vi kunna skapa fred. Tack Levi, det var fint att få ha dig här i studion. Ja, det var alltså Levi Backholm in memoria. Och då ska vi fortsätta vår sändning och fortsätta en serie vi har här i Sundom Lokal TV. Unga företagare och från Sundom, och i dagens avsnitt så har vi som gäst Sara Väre. Nu har jag inte, sitter jag inte i soffan, jag sitter i soffan här hemma. Själv, eftersom vi gör den här distansen, den här sändningen på distans, så vi alla sitter hemma förutom då Sven-Olof som sitter i studion, soffan, helt ensam och isolerar sig där. Men som sagt, nu ska jag be med över distans här en av våra unga företagare från Sundom, Sara Väre. Välkommen med, Sara. Tack Rune, roligt att vara med. Det är trevligt. Hör du är ju inte infödd Sundombo. Det är inte heller. Nej, faktiskt. Vi byggde hus här i Sundom. Jag i det huset hos mina föräldrar som bäst nu. Och det där, vi byggde hus här då jag var fyllde 12. Och sen bodde jag min tonår i Sundom. Men sen flyttade jag hemifrån där jag blev 18 och det där. Där du blev stor, flyttade ut i stora världen. Ja. Hur var det? Jag har tvingat mina barn att flytta till Sunda. Hur var det att flytta som tonåring till Sunda? Oj, alltså jag tycker jättemycket om Sunda, men jag hade ju mitt liv i stan. Jag gick i skolan i centrum på Övis och fortsatte att gå i Övis. Så det där, det var en hel del pendlande. Men att jag har alltid tyckt om det i Sundom att naturen är nära. Och vi bor precis bakom skogen och bakom Möjberget. Och så det är något som jag alltid har uppskattat här faktiskt. Att öppna dörren och vara ute på landet, även om man är nära stan. Det är just det, ute på landet, men enkelt att fly civilisationen bara att gå ut på bakgården. Jag håller helt med det är också min bild av Sundom.
och det trevliga med Sundom. Sen blev du stor, vuxen och startade en egen firma, Värre ett company. Varifrån fick du den idén? Har du, oj, jag har länge velat bli företagare. Jag är liksom, jag hade väl någon sån här tanke om att man måste jobba lite före man gör det. Jobba lite för andra. Och det där, min bakgrund är sån att jag är ekonom. Men har en kandidatexamen i konstvetenskap. Och jag har alltid varit lite sån här så att jag passar inte riktigt in någonstans tycker jag. Men jag jobbar på. Först jag jobbade på Wärtsilä och fick lära mig liksom den energibranschen. Nu kan jag är ingen ingenjör, men i alla fall fick en insikt där. Och det där, sen började jag doktorera på Hanken och jag är fortfarande doktorand, jag är inte färdig ännu. Men, och så blev jag tillfrågad att börja på ett företag inom en reklambyrå. Och efter ungefär 1,5 eller 2 år på det företaget sen så sa jag upp mig och starta eget. Och det faktum var att jag hade en helt annan affärsidé än vad det är som jag gör nu. Men att det blev i alla fall att fortsätta inom marknadskommunikation och det där. Ja, på den vägen är det. Nu är det mitt. Snart har jag varit företagare i 3 år. Så det där, tiden går fort. Men att det har varit roligt. Det är givande och det kanske passar för någon som vill göra lite av varje och som inte liksom reds varken försäljning eller att ja, jag gör ju det mesta. Jag är allt från städerska till vd. Det är ju för du har andra med i företag. Nej, det är jag. Men jag samarbetar med andra. Så det där, det beror. Experter på andra områden alltså. Precis, ja. Så det är lite beroende på projekt. Det kan hända dels kan det hända att det är jag som blir medtagen i ett större projekt eller sen är det jag som tar med andra företagare i någonting som jag jobbar med åt kunder. Vad gör Värre ett company? Vad gör du? Ja, vad gör jag? vad gör firman ska vi säga? Ja, det där, jag producerar innehåll och framförallt liksom textinnehåll på 3 språk. Så det är svenska, finska och engelska. Och huvudsakligen till företag inom expertbranscher. Så det är bland annat den här energibranschen som är stor i Vasa och som jag också har jobbat inom. Men sen är det allt från medicin till IT, finance, det mesta. Jag har också jobbat med sånt som inte är såna business to business utan också är mer konsumentdrivet. Men mycket är det liksom sådana här expertföretag som håller på med sånt som kan vara knepigt att förklara. Men som behöver förklaras åt olika liksom, intressegrupper på ett säljande sätt. Så det gör jag. Och det är ju alltså, dina kunder har vanligen då andra företag som sin målgrupp, inte publiken. Så därför ser man nästan aldrig några av dina skapelser ute i. Det är inte så att jag slår på lokal tv och så finns där en reklam som du har skrivit eller något sånt. Nej. Det kan finnas. Det är inte bara liksom andra företag och det kan finnas. Tyvärr får jag inte prata om mina kunder desto mera. Men att det finns både och. Men mycket av dem är faktiskt just sånt att det kan vara att det är liksom andra experter inom något visst område. Men att det där, det är både och. Men att mycket går i det dolda. Och eftersom det är texter så är det aldrig någon som skriver ut att, eller det är kanske en fotograf får sitt namn någonstans, men det är sällan som jag får in mitt namn att det här har jag gjort. Vet du vad du skriver? Ibland när man läser, när du vet, vi har alla köpt den här produkten så har vi inte riktigt förstått hur det fungerar, så tar vi manualen och så inser vi att manualen är översatt från kinesiska med Google Translate. Och den som har översatt den har inte kanske ens sitt produkten. Hamnar du ut för det där? Nej, det är det som mina kunder försöker undvika.
det är liksom tanken är faktiskt att det ska vara tillgängligt. Och jag tycker också att oavsett fast man skriver om svåra saker. Jag menar det är saker som inte var och varannan kanske möter i sin vardag. Så ska det vara skrivet på ett sätt som är lättillgängligt. Ja. Det är inte meningen att det ska kännas som att det är översatt från något annat språk. Bygger du också upp hela kommunikationsstrategier åt företag då? Så det är inte bara det att du skapar en liten textruta här och där och liksom, som någon copywriter, utan du är helt enkelt ger helhetspaketet också. Ja, det är ofta så som jag jobbar med, framförallt med startup-företag. Vi brukar ofta börja på det sättet att vi kör till exempel en workshop och går igenom dels liksom att vad är det de håller på med riktigt, vet de själva. Det gör de oftast, men kan de förklara det? Vem är deras målgrupp? Hur ska de låta? Och hur ska de se ut också? Men att framförallt hur ska de låta och vad är det liksom, vilka nivåer finns det av det här budskapet och vad är kärnbudskapet, vilka är underbudskapen? Ofta liksom börjar det här arbetet från det här. Så det är liksom mycket faktiskt strategiarbete innan man sen kan gå över till att producera det där innehållet. En del av det där strategiarbetet är ju sen att fundera ut också andra aspekter. Att även om jag är den som producerar kanske texter då på svenska, finska eller engelska, så då kanske jag tar in en grafisk designer, en fotograf, en programmerare eller någon annan som gör det här andra. Så mycket sån här arbete är liksom detsamma som man gör på reklambyråer, men att det görs genom samarbetsnätverk. Precis. Så du är egentligen på sätt och vis en reklambyrå? Ja, förutom att det är bara jag och jag tar in andra. Det är en reklambyrå. Vad sa du? Hur skulle du säga att du skiljer dig från en reklambyrå? Nu försöker jag beskriva ditt eget jobb. Ja, det där skillnaden är ju kanske just det här att man samarbetar med andra. Jag kan inte erbjuda allt, men jag känner folk som kan göra allt i princip. Och det är så mycket, marknadsföring har så många olika delar i liksom dagens läge. Det är inte bara innehåll, utan det är hela det här att hur det görs digitalt, och det digitala är en jättestor del av det. Det som kanske är fördelen med att anlita sådana som mig och andra liksom såna enskilda entreprenörer, att vi är ganska effektiva. Vi gör både kostnadseffektivt och tidseffektivt saker. Så det där, det finns ju inte liksom en hel organisation som behöver upprätthållas, så det finns inte på det sättet kanske ett kontor som kostar och sådana liksom kostnader. Så det är kanske största skillnaden med att liksom anställa enskilda. Att sen är liksom yrkeskunskapen är på samma nivå, men att man gör det för sig själv. Ja. Och framförallt kontaktnätet som du sa. Jag hade tänkt när jag visste att du hade den här konstvetenskapen och sånt i konstskolningen i bakgrunden där också. Att det skulle vara mer grafisk design, men det är faktiskt textinnehållet som är det viktiga och stora helheten. Du nämnde att när man kanske inte har ett kontor och du har inte ett kontor, hur hittar kunderna dig? Hur hittar du kunderna? Och framförallt, hur jobbar man? Du startade företaget för 3 år sedan och för 2 år sedan så bröt det ut en världsvid pandemi. Det är ganska tufft att vara ung och ny företagare med sånt utgångsläge. Hur funkar det hela? Ja, alltså jag måste säga att jag var jättelyckligt lottad. Jag har haft ett bra kontaktnät som från början har liksom gett mig kunder. Och den här pandemin så har ju liksom prövat många företagare. Det som kanske var som många som jag märkte då under pandemin, att det pumpades in ganska mycket pengar i företag då. Och vi som arbetar som konsulter, så där till en början så fanns det mycket projektpengar. Och det är kanske någonting som inte liksom
att det där första halvåret av pandemin så fanns det en hel del projekt faktiskt för sådana som mig. Så jag kan inte säga att jag har liksom direkt blivit påverkad. Och sen har mitt företag har vuxit annars också organiskt, så det där. Men att det du hade många frågor, men som svar på att jag har fått mina kunder mycket via kontakter. Precis. Både från liksom tidigare yrkesliv och sen genom olika projekt helt enkelt. Och gör jag ett bra jobb så då får jag också nya kunder. Det funkar, speciellt i Österbotten. Här är det liksom, här hör vi av varann att det där funkar bra, där, du ska ta kontakt med den och det är en bra sak. Vi är super på nätverkande. Sen är det också, och förlåt jag avbryter dig. Det är lugnt, du hade en tanke där. Jag tänkte säga, alltså det som är min fördel kanske också är att jag har en ganska smal nisch. Det är inte många som kan skriva om svåra branscher på tre språk. Så en stor del av mina kunder är de facto inte liksom heller bara i Österbotten, utan jag jobbar i hela Finland. Jag har mycket kunder i Helsingforsregionen också, i Tammerfors och i Sverige och liksom globalt. Det kanske också en sak som har gjort att min smala nisch har gjort också det att jag har haft de här kontakterna och att det har lett vidare till nya projekt. Och ditt företag finns alltså egentligen bara digitalt. Det är bara du som fysiskt finns som företag. Så du har inget kontor att krypa ihop till? Nej, jag har varit faktiskt nu under sen förra året så var jag på Hello Hub, som är ett sådant co-working space som finns i Vasa, i centrum av Vasa. Och det har varit ett sätt dels att ha ett kontor, men att också ha kollegor. Och det är andra företagare som sitter och jobbar på det kontoret, och vi har mycket utbyte av varandra. Så det har varit ett sätt att ha liksom något ställe att träffa folk på. Behöver jag ha kunder och hälsa på mig så kan jag ta dem dit i mötesrummet. Nu har vi ju levt i sådana tider att man inte alltid har kunnat träffa folk och så här, och inte alltid kunnat vara på kontoret heller. Men det har varit mitt kontor. Men sen är det liksom företaget följer med mig dit jag far. Så det är liksom både en fördel och en nackdel. Och det, företaget är där du finns. Det betyder också att du kan vara runt världen. Du testar på att snurra ett företag på distans från Frankrike här i fjol en tid. Och hur är man företagare i en annan kultur, i ett annat land, under en pandemi? Hur fick du det att funka? Hur var det? Det var egentligen, jag har länge velat åka utomlands och så kom den här pandemin. Och det var inte möjligt när jag ville, men att det där, sen här i höstas då det började lätta. Så tänkte jag att nu tar jag min chans och åker iväg. Det var jättebra tajmat, för sen kom ju den här nya vågen som nu skulle jag ju inte åka. Men att det funkar bra. Det är egentligen det helt samma sak som att vara i Finland. Eftersom alla mina kunder ändå är på, liksom jag jobbar på distans med dem och har gjort det nu snart i 2 år. Så det är likadant som det är hemma. Enda skillnaden är förstås att jag har inte de där kollegorna runt mig, att det liksom fungerar också på distans, men ja. Men det är som den här sändningen där vi alla sitter i olika hus och olika ställen runt byn och stan, så vi som gör den här sändningen och är med i den här sändningen, och också du som tittar på den här sändningen. Och ändå kan vi delta liksom i samma skeende. Många av oss har ju haft den här upplevelsen av att hamna och jobba på distans. Och på något sätt lyckas man få det att gå. Ändå beundrar jag dig som liksom kan åka till Frankrike och få internet och hela systemet att fungera
därifrån också. Det kan vara också annorlunda i en annan kultur. Vad har du för utmaningar här nu framöver? Hur ser du på din framtid? Du är nu doktorand. Det kan man vara hela livet ut. Det är ingen bråttom med den saken. Men vad annat har du tänkt på? Ja, det här doktorerande går trögt för min del. Så det kan hända att det är hela livet. Men att vi får se. Jag tar russinen ur bullan i det avseende. Men att det där... Jag har några såna här företagsfunderingar. Utöver det vad jag gör nu så blir det kanske att starta något nytt här nu i vår förhoppningsvis. Och jag ska inte berätta något mer om det i det här skedet, men att det är intressanta projekt. Både liksom egna projekt men sen också kunders projekt som jag får ta del av och det är roligt. Och min plan är nog att fortsätta liksom jobba internationellt. Att så fort det går så åker jag gärna nästa gång igen utomlands. Jag har en syster som bor i USA och som just har blivit, eller jag har just blivit moster. Så jag ser fram emot att få åka dit och hälsa på dem. Men att det där, jag tror att vi går mot en tid där distansarbete också betyder liksom möjligheter till att uppleva andra länder. Alltså på ett annat sätt än vad vi nu har gjort. Så det där. Inte bundna vid det hela. Så vi har kanske hopp om att få dig igen tillbaka i Unga Företagare från Sundom, men med ett annat företag i ett senare episod av serien. Det låter trevligt. Vi ser med spänning fram emot vad det ännu kommer, vart vi kommer vidare här. Lycka till med det företag du har nu, med de tankar du har vidare med doktorerande. Livstidsprojekt som sagt. Och tack för att du har varit med i vår sändning här också. Tyvärr inte i soffan utan bara så här på distans. Och tack för ikväll här. Tusen tack. Roligt att vara med. Tack. Som nästa så ska vi föra till en annan del av den här kreativiteten som sprudlar fram här i Sundom. I höstas så hade vi en happening vid ungdomsföreningen som hette Kreativa Sundom. En samling av företag och skapare av olika produkter och tjänster och all kreativitet som finns i Sundom och runt om Sundom. Och hade den här Kreativa Sundom-dagen här. Jag skickar redan del 1 från det här. Nu ska vi gå till del 2 och se vad som hände den där dagen vid ungdomsföreningen. Hej! Nu kommer vi att få höra sång och musik av Sofie och Christian Hed. Varsågod! Now
Det finns en text som jag tänkte på häromdagen. Det är bara höst ännu, men sen kommer vintern och snö. Och en gång för jättemånga år sedan när jag förde papper till pappersinsamlingen en bit ditåt, så var det en kall vinterdag, och, eller vinterkväll, när det var mörkt ute. Och plötsligt så såg jag pyttesmå snöflingor på vindrutan på bilen. Och det är den gången som den här lilla texten handlar om. En gång såg jag snöflingor mot bilens kalla vindruta. Jag verkligen såg den. Det såg ut som de snöflingor jag klippte ut i papper och hängde upp på köksfönstret i vårt varma, ombonade hus. Det såg ut som snöflingor i uppslagsverk. Vetenskapliga illustrationer, snöflingor. Sedan var det borta. Och det var ganska häftigt att de singlade ner de snöflingorna och la sig mot rutan. Och så såg det faktiskt exakt ut som bilder av snöflingor. Och det är ju helt klart att de gjorde det, men jag måste ta reda på lite mer om det. Så jag tror att jag vet inte om det fanns Google på den tiden, men jag kollade i alla fall upp det. Och det vill säga att det är så att det blir en viss temperatur, så eller snöflingor smälter ju så snabbt när vi landar. Men då var det just exakt rätt temperatur för att man skulle hinna se de här gnistrande, så här spetsiga formationerna. Annars ser det ju ofta bara ut som små vita klippar. Sen ska jag ta er ner på två stycken sommarjobb jag hade för länge sedan. En gång arbetade jag på en arkeologisk utgrävning i en sluttning mot havet. Jaha, en del kommer längs vägen, andra kommer så där, sa chefsarkeologen när jag kom gående genom blåbärs- och lingonriset. Hans lilla hund skällde. Vi fick korta instruktioner på varsin spade. Vi grävde bort ett 30 cm tjockt jordlager och mätte upp en rektangel. På papper blev den ett noggrant uppgjort rutsystem. Vi fick varsin murslev och en sopskyffel. Ruta för ruta skrapade vi försiktigt bort sand och fick fram stenar. En boplats, en eldstad. Små benbitar och kolrester dokumenterades och placerades i plastpåsar. En dag kom en man med en metalldetektor. Du där, sa chefen. Gå dit, gräv där. Bland rötter och maskar låg en svart oval med en utstickande pinne. Ett vikingatida smycke som någon tappat, gömt eller glömt precis där. Nu ska Lotta Borg sjunga. Nu tänkte jag sjunga en sång som heter Halvvägs. Undras för vad
som ska ske. Två vilsna själar i natten undras vad de kan ge. Vi ska mötas halvvägs på vägen på din krokiga slingriga stig. Så har ni museiområdet och där har vi vannat att
byta tak på 6 byggnader och så har vi renoverat kvarnen. Så vi började med faktiskt. Då, när vi började så kröp små människor in genom dörrarna som var låsta för att dörrarna var så ruttna. Och det blev ett stort uppslag i Vasabladet. Hur vi låter sådana saker existerar här. Det var då som Vasastadiet i det här. 2018 så har vi köpt tillbaka Sundom museum till byn för 1 euro. Och sen har vi börjat och slutfört renoveringen. Och jag ska visa några bilder så ni ser vad som har hänt. Men jag övade lite på Södersundskvarn först. För att det var en storm 2014 ungefär som tog bort vingarna på Södersundskvarnen. Och sen så lyckades mina föregångare skaffa lite pengar och sen så började vi jobba. Kan du ta nästa? Det var ganska illa däran. Jag trodde att det bara var vingar som det gällde. Men det var en hel renovering av ytterskalen. Och det var mycket som hände runt den här kvarnen som inte borde ha hänt. Bland annat var det här en geocache-gömma. Och de som gömde sina geocache-askar så bröt loss ruttna breder och gömde saker och ting under. Så det var ganska dåligt. Hytta nästan. Efter 2 år så blev den rätt snygg och prymlig, den här kvarnen. Och för att förgylla kvällsvandrare så lyckades vi dessutom få belysning nästan. Så nu står den där. Efter det här så fortsatte vi till museiområdet. Och där var det lika eländigt egentligen att en presenning har räddat de här senaste åren. För att stan ville då inte heller tidigare korrigera någonting. Och grannen Hefret som lyste solen in i övervåningen hela tiden. Och det där var rätt brådskande. Sen så gick vi vidare till andra byggnader. Där blev det där faktiskt för några år sedan. Förresten. Och nu senaste år så fick Hölaren också en kurs i hur man lägger vass. Så nu regnade det inte in där heller. Men så hade vi soldattoppet. Och det var rätt ruttet också. Så det kom mycket biologiskt liv ner när vi rev det här ruttna vedtaket. Taket nästa. Och nästa. Och i höst så klättrar vi mot allt förstånd. Upp på stegen och satte takbjörden på plats. Det är inte rådligt för över 70-åringar att stå på stegen, men vi hade ingen annan råd. Och duktiga var de och bra brevet. Ta nästa. Ska du ta nästa? Så där var det. Det här är korthet vad vi har sysslat med inom historieföreningen eller historia- och museisektionen. Men det är bara en del. Den andra delen så är Mormorsons Allehanda som vi gör reklam för här nu. Och den kommer ut som vanligt till första advent på en fredag. Och försäljningspunkten är på Stens. Den tredje benet så är också en miljösektion som ger utlåtanden om aktuella planeringsärenden. Och deponier av avfallsjord, cykelvägar eller behovet av cykelvägar och liknande. Vi har en direkt kanal till områdeskommittén och till stadens ledning. Så lyder de eller så lyder de inte. Men oftast så vill vi ha pengar för att de ska göra byn tryggare. Så det är miljösektionen. Sen har vi ett fenomen som är absolut unikt för Sundom och för hela Österbotten och också för hela Finland. Vi har meteoria-sektionen och det är det näst aktiva verksamhetsformen i hela Sundomby. Det är bara Öberget
som slår besökssiffror. Vi har över 3000 besökare på Meteoria och vi har noterat besökare från lite över 100 länder. Det här är en fullständigt unik företeelse. Och tips till Barit Lindman är att ni ger ut nästa aktuella bok om Sundom. Skulle det vara tacknämligt om ni också nämner den största turistattraktionen i byn. Vi har också en teknikgrupp som vill kalla sig så. Jag kallar dem en sektion. De jobbar med digitaliseringen av allting som vi har reda på. Och de försöker föra in oss i den digitala världen. Men de sköter också om juldekorationerna längs bygatan till adventstiderna. Och där var alla fem sektioner. Och nu funderar ni, varför gör vi så här? Är det bara för att vi älskar gamla byggnader som vi sätter nya lag på dem och så är det stängt? Och vad gör vi med Meteoria när den är stängd 11 månader av 12 i princip? Det stora projektet på Meteoria så är en utbyggnad där vi ska bygga mera utställningsutrymme, ett pentry och toaletter och rinnande vatten. Och vi är så långt hundna så att vi har byggnadstillstånd, men det måste finna lag och kraft. På museiområdet så försöker vi komma till ett läge där vi bygger upp verksamheten för framtiden, nämligen att det ska bli en servicepunkt där privata människor och organisationer kan hyra in sig. Men för det så krävs det först att byggnaderna inte ruttnar ner. Det är klart. Det andra är att vi vill ha ett samlingsutrymme, ett litet samlingsutrymme med ett litet kök och med rinnande vatten och toalett. Och på det sättet så når vi upp till dagens standard när det gäller att ordna små tillfällen. Det som vi då också har strävat med att hela museiområdet ska vara ett slags kvalitetstänk. När man kommer in i byn och ser barnen som lyser eller ett nedköpt område så hoppas vi att det är också ett tecken på hur byn mår och hur vi vill profilera oss. Den här skötta byggnaden som vi står i nu så är också ett vackert minne över många, många års ansträngningar. En samlingspunkt som är väldigt central. På samma sätt ska museiområdet också ändras till ett aktivitetscentrum som man kan dra nytta av. Har du mera bilder? Det är då här i Rasko. Tack här. Ni ser, alla färger, rödmiljöfärger som är bokade också i det här fallet med hustruppen inom föreningen. Och det här är nu en halvdels restaurering. Vasa stad tyckte att de var skyldiga oss någonting när vi hade nått så här långt med barnen. Så att de ställde upp med en alldeles enastående arbetsstyrka och maskiner. Och jag har frågat efteråt att hur gick det där till då? För att de hade gett oss 599 euro. Men de jobbade nog för många tusen euro. För det kom ingen räkning. Och så sa de att vi har en liten skuld, moralisk skuld till byn. Och slutresultatet blev nästa bit. Här är det ännu lite bart, men att hela kullen är insådd med örtfrö. Så att det, i princip så ska det bli en örtbacke. Nästa. Vi tar den här snabbt. Det här är då Meteoria-centret för det byggdes upp. Ta nästa. Och nu ser det ut ungefär så här. Och vid punkt 2 så kommer den här utbyggnaden på 40-50 kvadratmeter. Jag kommer inte ihåg exakt kvadratmeter. Men
Den byggs i anslutning till två, och ganska exakt där tvåan står. Nästa. Och här har vi ett besök faktiskt från Sundom lärcenter. I övrigt så har vi jättemycket besök från skolgrupper längs kusten. Nästa. Och allra sist så ville vi göra en ny anslags tala för alla som råkar passera förbi eller gå förbi museet, så att man kan orientera sig vad är det som vi har. Jag tror att föreningen har idag 15 byggnader, 13 på fastlandet och 2 ute i skärgården. Det här är då avslutningen. Vi har hög medelålder i föreningen. Det skulle gärna få sjunka något när det gäller aktiviteten. Men de som är med här och kring mig, så de är synnerligen duktiga. Vi har, kring varje sektion så har vi 10-15 människor som är med och pysslar allt detta för mål. Men vi behöver nya medlemmar. Vi har 350 idag ungefär. Men ni får gärna ta kontakt på något sätt eller annat. Har ni idéer eller funderingar eller tankar, konkreta tankar, ta gärna kontakt och berätta vad ni tänker, så förnyar ni också vår verksamhet. Tack ska ni ha. Nu ska vi få lyssna till Varja Kohtala Hänninen som spelar violin. Thank you.
Det börjar vara det mesta av vår sändning för ikväll. Kreativa Sundom så kommer vi att fortsätta med del 3 och vidare ännu i senare sändningar här under år. Nå, smått ännu om vad som är aktuellt, och det som är mest aktuellt för tillfället är Sundom UFs årsmöte, ungdomsföreningen här i byn, som är nästa söndag, söndagen den 20/2. Ursäkta, om en månad, söndagen 20/2 klockan 14, då behandlas det stadgeenliga ärenden. Då blir kaffe och dopp för de som finns på plats, men också en möjlighet att vara med per distans. Sundom UF behöver mera medlemmar, styrelsemedlemmar. Så hoppa gärna med där. Det har varit en speciell sändning. Jag har suttit hemma i soffan och hallåat den här sändningen och haft möjlighet att intervjua och så vidare. Medan Sven-Olof har suttit i soffan i studion som ensamstackare där i studion. Där som det annars finns så mycket andra. Men vi har gjort den här på distans. Dels för att en del av oss som är med i den här sändningen, eller som har gjort den här sändningen, faktiskt sitter i karantän och ska inte träffa andra. Men också därför att vi vill inte riskera varken varann eller våra människor som vi har varit med. Och med idag då så har vi ju haft Marina Kinnonen från välfärdsområdet med Sven-Olof då på distans i soffan. Och likaså Sara Värre som är ung företagare från Sundan. Tekniksidan också på distans har köts och gjorts av Niklas och Mikael och Bjarne som kollade och kommenterade ljudet över i teknikchatten här vid sidan om. Anton som har hållit alla trådar i sin hand eller hållit alla olika flera videokonferenser på sina bildskärmar, så har köpt bildklipp och hela tekniken idag. Och jag heter Rune. Det här var det sista i sändningen den 16 januari 2022 från Sundom TV. Datumet då 1979 shahen av Iran abdikerar och hamnar fly landet för den islamska revolutionen. Nu ska vi inte fly landet, men däremot ska vi hålla oss trygga med distans till varann. Och vi ses igen. Den här sändningen ser du i repris måndag 17 klockan 19. Och tittar du på den här reprisen så är nästa livesändning från Sundom TV söndagen den 6/2 klockan 18.30. Välkommen med då. Tack för ikväll.